شالوم شالوم بيتسب إجزابير أملاخ كمي حديركم أنا حاكم سلاح الدين مسحونا سيم كاب نايسي أرج ستوديو دبلت قال ندبلت معلت بالبرنامج حزنا متينا لنا Shalom Gus församling, det är broder Saladi med broder Sam som sänds från CRG Studio med det bästa ordet för den bästa dagen. لومن كافولك قال أبسوم إنا ننبرد بليو Och dagens ord det är, vi lever i hans namn. نبس وكف كريستيان أبسم يسوس كنبري تسويع Varje kristen är kallad att leva i namnet Jesus. إجزابير أملاخ بتزلع على سلطان خنمالالس أبتزلع على سلطان دلو سمنا يسوس أب خنمالالس يفكيدلنا. Gud har kallat oss att leva i det högsta livet och det är i Jesu namn. سلز سم يسوس علنا. Så vi har Jesu namn. أبز سم زينا وك نجبر. Det är i det här namnet vi lever. بخلا أزراربا أمنا يز سم سلطانينا أبيوت نجز. Så det är i det här namnet vi regerar i livet. نايز سم ز أكل مخانكم أنت دا أبريهلكم أمنوني منم نجار أبيوت كساتكم أيكلني. Och när ni börjar förstå att ni är ett kropp i det här namnet, då kommer ni inse att det finns ingen makter utifrån som kan trycka ner er. متعف قدوس أب قولسي معرف سلسة أصعصر شوعته. I Kolosserbrevet kapitel 3 vers 17 بقال كونه ويس بجبري اتجبروا زبلا كله باسم كويتانا يسوس كريستوس جبروا بقون إجزابير أبو أمسجنوا ويبل. Det står, och allt vad ni gör i ord eller handling, gör det i Herre Jesu namn och tacka Gud Fadern genom honom. بخلا أزراربا إجزابير أملاخ قالنا بنا يسوس سلطان نبرانا بنا يسوس سلطان خوني تسوينا. Så med andra Gud har kallat oss att vår liv och vår standard ska vara i namnet Jesus. سلازو كل سب كم دزاربو أين زاربن كل سب قالوا كم دسرحوا أيكون ناتنا قال دسرح ناتنا قال أبسم يسوس. Så det är därför vi talar inte exakt så som alla andra talar och vårt ord vi talar ut i den makt. Det funkar ju högre än vad andra ord gör. مخنياتو كنزارب كلنا أبسم يسوس كوينا إنا نزارب. Och det är för att när vi talar i det namnet Jesus. سلازو نزي سمز دمت إننا ينقستات قالك أخاب أفنا خوت قالوا. Och det är därför vi behöver ha ord som matchar med det här som är kungligt. زخوانا نجار كنجبر كلنا ناي قدني نعنعوت. Och vad en vi gör det är ett måste att vi segrar. مخنياتو اتجبروا زبلا كله سي أبسم يسوس كونكم جبروا ويدبل أبزسم كونكا تجبر الدحر كونكا بتأمر كتسعر يدخلني خا. Och det är för att det står allt vad ni gör det i det här namnet Jesus. Och när man gör det i det namnet Jesus det är omöjligt att bli besegrad. مخنياتو أبزسم زخوانكا نجارات تجبر كم زلخا كونشس كتكون تجميركا بأمرها تحسب الدحر جميركا أب كل نجاراتك أزيخا وتسيتاون في الريمان كتكوني خا. Och när du börjar bli medveten att du verkligen gör allt i det här namnet så kommer du verkligen vara segrare och fruktsamhet i allt det du gör. مالت أبزسم زخونكم تنورو خمسولكم كتحسبون تجميركم حمام ጭንቀት ውድቀት ዘይም ፍራይ አብህይወትኩም ከገዝኦኩም አይከደኒ. Så när ni börjar förstå att ni lever i det här namnet och börjar agera det, då är det omöjligt att sjukdom, ångest, allt det där ska regera över er liv. ምክንያቱ መጽሐፍ ቅዱስ ፊልጵ ምዕራፍ 2 ካብ 9 ከም ዝብል I Filipperbrevet kapitel 2 vers 9-11 ስለዚህ ኣብ ሰማያትን ኣብ ምድርን ኣብ ትሕቲ ምድርን ዘሎ ኩሉ ብርኪ ብስም ኢየሱስ ምእንቲ ክንብርከኽ ልሳን ዘበለውን ንኽብሪ እግዚአብሔር ኣቦ ኢሉ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታ ምዃኑ ከኣምን እዩ ኣምላኽ ናብ ልዕሊ ኩሉ ልዕል ዘበሎ ካብ ኩሉ ስም ድማ ልዕል ዝበለ ስም ዝሃቦ. Så från vers 9 det står, därför har Gud också upphöjt honom över allting och gett honom namnet över alla namn. För att i Jesu namn alla knä ska böjas i himlen och på jorden, under jorden och alla tungor bekänna att Jesus Kristus är Herren, Gud, Fadern till ära. ኣብ ሰማይ ኣብ ምድሪ ኣብ ትሕቲ ምድሪ ኣብ ሰለስቲኡ ግዝኣት ልዕል ዝበለ ስም ኢየሱስ እዩ. Och det står i himlen, på jorden, under jorden, det namnet som är överallt, det namnet Jesus. ስለዚ ኣብ ምድሪ Så på jorden መንግስታት ይኹኑ verkar om det är regeringar, kungar, ዝኾነ ዓይነት ስልጣናት ይኹኑ vilken än det är makt som finns. ነቶም ኣብ ስም ኢየሱስ ዝነብሩ För de som bor i namnet Jesus, ትሕቲኦም እዮም. de är under det. ምክንያቱ Och det är för att ስም ኢየሱስ namnet Jesus, ኣብ ሰማይ ኣብ ምድሪ ኣብ ትሕቲ ምድሪ ኣዝዩ ልዕል ዝበለ እዩ. och det är för att namnet Jesus i himlen, på jorden, under jorden, det är den högsta namnet. ስለዚ ነዚ ስም እዚ ሒዝኩም ኣጋንንት ከጨንቑኹም ኣይክእሉን እዮም. Så när ni bär det här namnet det är omöjligt att onda andar ska plåga er. ንስኹም ኢኹም ነጋንንት ከተጨንቑዎም ዘለኩም. Det är ni som kan göra dem stressfulla.
till onda andar. ምክንያቱ አጋንንት ትሕት ዝስም እዮም Det är för att onda andar är under det här namnet. ስለዚ ሎም ሕልም ሓሊምኩም ድቃሳ ይትሰአኑ Så idag om ni drömmer en dröm och tappa inte lusten att ni inte vill vakna. ማንም ዓይነት ሕልም ሕልሙ አባኹም አይፍጸምን እዩ Oavsett vilken en dröm ni har drömt, det kommer inte fullbordas av in er. Jesus mighty name ኢልኩም ቃል አውጽሉ Börja se i Jesu namn och börja tala ord emot det. ስለ ጋንንት ብዙሕ አይትዛረቡ Börja tala inte mycket av onda andar. ኖ አጋንንት ትሕቲኹም እዮም Och det är för att de är under er. ኣይተተዓባቢዎም Gör inte de stora. ኣበይናይ ስም ከም ዘለኹም ፍለጡ Börja förstå i vilket namn ni är i. ተጠቀሙሉ Advänd det. ኣብ ኢድኩም እዩ ዘሎ ዝስም Det här namnet finns i era händer. ኣብ ሰማይን ኣብ ምድርን ስልጣን ኩሉ ንዓይ ተዋሂቡ እዩ ስለዚ ኪዱ ኢሉና እዩ Och det är för att han sa i himlen och på jorden jag har fått all makt. Gå ut i det här namnet har han ሕጂ እቲ sagt. ስልጣን ኣብ ኢድና እዩ ዘሎ Så det namnet är, det auktoritet är i våra händer. መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ግብረ ሐዋርያት ምዕራፍ 3 ጥቕሲ 6 I Apostlagärningarna kapitel 3 vers 6. ጴጥሮስ ከዓ ወርቅን ብሩርን የብለይን እቲ ዘሎን ግና ኣህበካ ብስም ኢየሱስ ክርስቶስ ናዝሬታዊ ተንስእ እሞ ኪድ በሎ Och det står, men Petrus sa det, silver och guld har jag inte, men vad jag har det gör jag dig. I Jesu Kristi Nazarens namn, res dig och gå. እዚ ሰብኣይ ን40 ዓመታት ተንቀሳቒሱ ይፈልጥን እዩ Den här mannen hade inte rört sig på 40 år. ጴጥሮስ ግን ትመልሲ ኢዱ ከም ዘሎ ብጣዕሚ ሹር ነይሩ Men Petrus var väldigt säker att han hade svaret. ምክንያቱ ኣእምሮ ጴጥሮስ ኢየሱስ ምስኡ ከም ዘሎ ስም ኢየሱስ ኣብኡ ከም ዘሎ ኣዝዩ ነዚ ነገር እዚ ኮንሸስ እዩ ነይሩ Och det är för att Petrus sinne var väldigt medveten att Jesus var med honom. ስለዚ ጴጥሮስ ኣብ ህይወት ክነብር ከሎ ዮሐንስ ኣብ ህይወት ክነብር ከሎ ነዚ ስም እዚ እንዳሓሰቡ እዮም ዝነብሩ ነይሮም Så när Petrus och Johannes levde här, de var medvetna om att det namnet fanns hos dem. እቲ ዘለዎም ድማ ንኻልእ ክህብዎ ከም ዝኽእሉ ይፈልጡ ነይሮም እዮም Och de var medvetna att det de har, de kan ge det till andra. ሎሚ ደሸግረኩም ኩነታት ኣሎ Om det finns något som är problem för er nu, እንታይ ትጽበዩ ኣለኹም ስም ኢየሱስ ኣብ ኢድኩም ይሃብዎ እቲ ስም vad väntar ni på? Tala ut det namnet. ተዛረብዎ በቲ ስም Tala ut genom det namnet. ንኹሉ ነገር መልሲ ምሳኹም እዩ ዘሎ För alla problem går igenom, ni har svaret hos er. ምክንያቱ ስም ኢየሱስ መልሲ ኩሉ እዩ Och det är för att namnet Jesus är svar till allt. እዚ ስም እዚ ግን ብኣኽን ብኣይኒ ይሰርሕ Men det här namnet funkar endast genom dig och mig. ካብዛ መዓልቲ ንዳሓር Från idag och framöver. መልሲ ደሊኹም የማነ ጸጋም ከይትብሉ Om ni letar efter svar, gå inte höger vänster. ኢየሱስ ኣለኩም Ni har Jesus. ስሙ ኣለኩም Ni har hans namn. ብስሙ ተዛረቡ Tala ut genom hans ንስሙ namn. ተጠቀሙሉ Advänd hans namn. ኣብ ስሙ ተመላለሱ Vandra i hans namn. ንስሙ ኮንሽስ ኩሉ Var medvetna i hans namn. ኩሉ ግዜ ክትዕወት ኢኹም Då kommer ni ha seger alltid. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ዝኾነ ዓይነት ቃንዛ ዝስምዑኩም ዘሎ ሰባት Alla ni som känner smärta någonstans, ጃስ ኢድኩም ኣብቲ ደቕንዞኩም ግበርዎ lägg er hand på där ni har smärta. ምሳኹም ሓንቲ ቃል ከውፅየ Jag kommer tala ut ord med er. ድሕሪ ዛ ቃል ሕማም ኣይትረኽብዎን ኢኹም Från den här stunden så kommer ni inte finna sjukdomen. in the name of Jesus ኣብ ኩሎም ኢዶም ዘንበሩ ሕማም ዘበለ ስፍራኻ ክትለቅቕ ኣዘዝናካ I Jesu namn, allt där de har lagt handen i, allt som har plågat dem, vi befaller att det ska tappa sitt makt. in Jesus mighty name ካብዛ ሰዓት እዚኣ ሙሉእ ብምሉእ ተፈወስኩም I Jesu namn, från den här stunden så har ni blivit fullt till hälsa. in Jesus mighty name ኣብ ህይወትኩም ደጊሙ ከይምለስ ከልከልናዮ I Jesu namn så befaller vi det att det inte ska komma tillbaka i era liv. ጌርኩም ወደ ትፈልጡ ሕጂ ግበሩ Och gör det ni inte kunde göra you tidigare. are healed in the name of Ni Jesus är helade i Jesu namn. shalom